heaven's sake. No one is looking, time to make a break. Bucks are turning, shift is the next, next. I wanna stick around while I get my kicks. Let's rock, everybody, let's rock. Everybody in a whole cell block. Four steps until the jail of the rock. Gottfried med Jailhouse Rock. Alex Kronlund. Gottfried, det är ganska passande att du springer runt hela studion, för jag tror alla vill ha det. Peace of Gottfried, alltså. Ja, det här är ju liksom okrångligt. Du gör det väldigt enkelt för dig. Välsjunget. Alltså, jag tror så här, du är en lokförare på Digilo-tåget, det kan jag garantera. Tack så mycket. Tolka det som du vill. Men jag tycker att Kirsti har en... Alltså, Gottfried, det är inget snack om att du är en underbar kille och vi gillar dig. Men vet du, det här är klämkäckt. Det här, låten är superbra. Det här är klämkäckt. Alltså, nej. Nej, men lägg av nu! Nej, det här, nej. Vet du en sak? Jag kan se i FIFA-tryck så här liksom. Gotte har gjort det igen liksom. Sprider glädje på börsen i 25 år med samma låtar. Säga vad man säga vill. Du har hittat din genre. Du åker på en väg och folk får tycka vad de vill. Men du har hittat ett vinnande koncept som många kommer tycka om. Kör, ta aldrig en avslagsväg. För du är jättebra. Lyssna inte på henne. Absolut, okay. Anders. Bara, det, bara för det så kan han vara ännu bättre. Du, ja, det kan han säkert vara. Men det spelar ingen roll. 25 år FIFA-tryck. Gott, jag gläds med dig. Det svänger snabbt här i känslorna ikväll, men det här fick igång mig. Och jag är väldigt tacksam för det. Det är fredagsstämning. Tack så mycket! Fick du prata sönder?